Henke. Jag försöker gå bakom denna. På möt! Tänk på djupet. Bra support, Leon. Vackert. Där var den. Jättebra, David. Det är gott. Bra spelat, killar. Bra pass. Kollar vi djupet igen! Tackla nu, kom igen grabbar! Plocka boll! Kör! Jag är med! Tackla! Tackla! Bra! Ut! Snyggt! Det är bra, ge det till Alexander! Bra! Jag får kolla kameran sen. Jag skulle göra rent i sprayen. Då kommer jag åt någon touchläge där. Så jag vet inte riktigt vad jag är någonstans nu. Det gör mig om. Det finns vatten med flaskorna. Blocka där, ja! Häng på Henrik nu! Enorm lucka på sidan. På! Spring! Passa ut. Bra! Passa ut! Killar! Gröta inte ihop er! Upp i linjen! Låt dem inte få fart! Oj! Slut! Ja, så framåt. Ner med honom! Nej, bra Henrik! Ge dig inte! Ut med han! Kast här. Det är Erik Lundborg. Ja. En till här. Alexander, kom då gurkan. Bra. Bra spel. Bra. Ja! Vill du hjälpa dem där nu? Upp igen! Framåt! Kör du, Oskar! Kör!
Bra Alexander, in och plocka. Full fart David, full fart nu. Gå, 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 gå! Starka ben! Vackert! Oskar! Bra kämpa, bra kämpa. Det är fördel med att vara tränare. Man kan komma med de där kommentarerna lite nu och då när man känner att ja, nu! Det märker sig att de tog direkt. Han droppar den inte. Men... Bra! Vackert! Gilla upp i linjen nu! Anfallslinje, använd djupet! Bra Andreas! Stark! David! Oskar, in! David, drick vatten, du behöver det. Bra! Har folk med dig? Det är bra Oskar, häng på honom. Upp och hjälp! Behöver du gå in snart? Ja, jag måste gå och torka mig nu. Nej, då torkar jag solen om 4 sekunder. Det är lugnt. Sen blir du svettig igen. Alexander! Härligt jobbat. Varmt? Ta vatten. Vatten och skugga. Kör på! Oh. Gå på fel sida av bollen. Straff här. Killar, ta straffen snabbt! Snabbt! Kör! Bra, Oskar! In och hjälp honom närmare! Där är jag! Hela vägen, Tim! Ja. Ja, nu kan man döma straffförsök. Det är så här uppförsök om inte man gör det. Ja. Ta det snabbt, Villa! Det var dömt ett försök. Vad härligt. Men det blir... Vart är straff istället? Ut med bollen! De sa straffförsök. Ut med bollen, killar!
Bra! Kom igen Axel! Bra, ropa på bollen Oskar, du är där! Axel! Snabbstopp killa, snabbstopp! Bra! Vackert! Killa, vatten, vatten! Sparken, är den en kick på bollen? Ja, alltså, knappt. Oj. Jag stackar. Du bränner på. En minut kvar. Ja. Ja, jättebra. Sen är redo. På linje, upp till linje. På nu. Hjälper Jo Axel med den Maria. Och tryck ifrån. Kör, jaga, jaga, jaga. Sätt press på dem där, ja. Bra. Mycket bra! Jag byter! Vänta! Vänta! Spela ut! Spela ut! Häng kvar där Leon, du får byta alldeles. Kommer du inte Axel? Kör på David! Alexander, Liam, byta. Tack så mycket. Sätt dig i skuggan, ta vatten. Bra spel. Tack. Gilla upp i linjen nu, var beredda. Och sätt press på dem, upp igen upp. Upp och möt, upp och möt. Bra! Ge dig inte David! In igen! På bollen! På bollen! Det är ute grabbar! Ut höger! Bra Andreas! Kämpa på! Kämpa på! Bra! Häng på honom där nu! Ut med honom David! Hallå! Någon här! Bra Eriksson! Redo! Bra tryck Andreas! Bra!
Kör nu, Tim! Inte in! Inte in! Bra! Passa! Ut med den nu! Oskar, in! In och hjälp honom! Locka, locka, locka! Bra support, Axel! Ta bollen! Vackert drivet! Bra, Alexander! Ge dig inte, ge dig inte, ge dig inte! Bra! Bra press, killar! Backa ner! Ah, okej. Okay. Klunga. Crouch. Alexander, touch. Kolla inte bollen. Set. Vänta nu. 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 Framåt! Bra spel! Bra gjort! Mycket bra spel! Filip! Oskar! Ja, lite. Lite, ja. Ta lite vatten på den. Sträck skönt det. Är det här? Ta inte med, om det är så att du sträcker dig lite grann så dra inte med utan bara mjuka. Upp och göra! Gå linje! Gå linje! Men nu! Kör på nu! Döda! Döda bollen! Döda! Hur dödar man bollen? Det är... ja, du lägger ner en eget försvarsförmåga. Okay. Då är det beroende på vem som tar ut den. Om du tar ut en försvarande rakt ut bollen, ja. Där, då blir det klunga fem. Okay. Alltså fem meter inte som är händelse till femmet på mållinjen. Okay. Och om det är anfallande laget som är ut bollen och man dödar den, då blir det frispark för 25 meter slunga. Okej. Okay. Alltså, ja, de här den gula konerna liksom. Mm. Kom igen, kom igen.
Oj, vad bra. Snygg pass. Mycket bra utspel. Oj. Kör! In och hjälp honom, Bra Alexander. Oskar, Axel, inte in i gröten. Ut på sidan. Ut på sidorna. Ja, det är starkt. Det är bra Andreas, ge dig inte. Bra, ut. Gick bakåt, spela på. Smart. Ja. Jag får inte hoppa så där. Det är risk. Okej. In och hjälp honom, han är trall. Häng på där Felix nu. Häng på. Liam, gå in. Liam. Liam, fixar lite till. Bra gjort. Tim. Är det en skogsskav eller är det i hälen? Okej. Annars blir det ju... Ja, okej. Support! Bra. Bra, ge dig inte Alexander! Vackert! Ja Alexander. Två stycken på inkast. En här. Två stycken. Sista spelet. Och inkast har inte alltid foten. Bollbärarens fot som gäller. Så bollen kan vara utanför, men bara foten är innanför. Upp och ta! Ja! Snabb han var. Han springer. Det är friidrotten. Kan vi skicka folk på träningsläger? Absolut. Kolla min väska. En av dem.